Mot bakgrund av att allt fler barn och unga dras in i kriminalitet och begår allt grövre brott så avser regeringen att ge tilläggsuppdrag för att undersöka om elektronisk övervakning, det vill säga fotboja, även bör kunna användas av socialtjänsten inom ramen för vård och behandling av barn som vårdas på grund av sin brottslighet eller koppling till kriminalitet. Och utredaren ska då se över om fotboja i vissa fall kan användas för att säkerställa att barn och unga genomgår vissa behandlingsinsatser, avstår alkohol eller andra droger eller befinner sig i hemmet eller i skolan vid givna tillfällen och på så vis undviker kriminella miljöer där de annars riskerar att begå brott. Och det kan i det här sammanhanget vara viktigt att klargöra att beslut om LVU i hemmet naturligtvis inte ska fattas på några andra grunder än att det är den bästa vården då för det enskilda barnet. Så det är alltså inte fråga om att fotboja ska utgöra ett alternativ till nödvändiga omhändertaganden eller behandlingsinsatser, utan det förslaget syftar till att säkerställa att behandlingsinsatserna följs. Utredaren ska därutöver se över hur fotboja kan användas efter en placering på exempelvis SIS för att säkerställa att den unge inte återfaller i kriminalitet. Där vet vi att 9 av 10 barn med gängkoppling återfaller i brott efter avslutad ungdomsvård. Och det där duger naturligtvis inte. Återanpassningen till samhället måste fungera mycket bättre än idag.